Espenholts julkalender. Här har vi lucka nummer 17. Och här har hon använt och gjort en liten sån här påse med notpapper. Och gammal sån här förpackning. Jättefint. Och sen så är det lite blommor och lite andra dekorationer på här. Superfint. Ska vi se. Om vi kan... Titta vilken fiffig lösning hon har gjort här då. Med snöret. Ser ni? Att hon har gjort hål och sen hon dragit snöret runt så man kan liksom stänga. Det är himla fiffigt. Måste jag se vad min katt gör. Kommer Lilo här, titta. Vad är det här? Ja, vad är det här? Nej men vad fint det där var. Det är något mer här i. Ja. Nej men, ser ut som en liten klubba. Superroligt. Vad är det Lilo? Är det någonting som du ska leka med att förstöra? Nej. Och som sagt, det här går ju att återanvända också. Så att jag sparar alla luckor som jag säger. Titta här. Vi kan se att det ser ut som en klubba. Ja, så. Oj. Drog han med sig hela kameran här också. Vad bra. Nu ska vi se. Det är en sån här som man ska vira upp. Är det tråd eller någonting sånt där på? Kanske för de som tovar eller jag vet inte. Men det är en sån här... gammal trägrej och sen har ju då virat vad heter det, virat spets runt om, så det blir lite roligt. Och sen så ser det så här jättefint ut med ett gem som hon har dekorerat jättefint med blomma, spets och lite andra dekorationer. Superfint. Och sen då, vad har vi här då? Först och främst så har vi lite såna här bilder. Vet inte vad det här är för typ av papper. Men titta. Nu har vi lite fina damer i med paraplyer och hästar. Och här har vi hundar. Jag undrar om det kan vara som bokmärken eller? Ja. Och sen så har vi en bit av något sånt här frimärke. Alltså det är frimärken och sen har det varit något postgirokonto. Det måste vara något sån här betalningsgrej. Och en till sån del. Och sen så har vi lite andra sådana. Det här är ju perfekt att använda när det är stämplat så här och texter och sådär. Att man bara river och använder i sin junk journal eller sådär. Och sen så har vi den här. Post Office of Sweden. Lars Larsson. 7,40 står det här beloppet. Eller kanske... Det står ju paid här så det måste ju vara någon typ av fakturanslag. Jag har glömt bort vad det heter. Men så här kvitto... Som man skrev själv så man vet vad man har betalat. Och sen är det någon som stämplar. Men jättehärligt sånt här brunt papper. Dear sir. Här står det ju. This money for one copy of Nanny Cereals någonting. Ja, men så här jättegammalt. Den var jättegullig lucka faktiskt. Med den här söta som hon hade gjort i ordning också. Och sen var det roligt att hon hade gjort den här. Jättegulliga. Så att det var dagens lucka. Hoppas att du kikar in i övermorgon då om du vill se nästa Inspånått lucka. Annars kan du titta varje dag för jag lägger upp kalendrar varje dag klockan 17 på min YouTube-kanal. Ha det bra så länge så ses vi i nästa video. Hej då!